Jag sitter nu och har jobbat. Och jag sitter här i luften och det är iskallt. Det blåser och det är lite dåligt väder idag. Det har varit jätteroligt att jobba faktiskt. Väldigt hektiskt. Och nu ska vi ner på Lindvallen och fortsätta jobba där. Alla är typ jättetrevliga. Nu är det ju på dagen i och för sig. Men ja, det var det.